Vägen till New York har varit långt ifrån spikrak. Men idrotten har alltid funnits där. Den har format mig och lärt mig vikten av respekt och gemenskap. Idrotten är så viktig för mig och för så många andra. Därför har jag tillsammans med Unibet skapat 30-30-fonden som varje år delar ut 30 000 kronor till 30 idrottsföreningar runt om i Sverige. Nominera en förening oavsett idrott som står för alla de bra saker som just du tycker är viktigt.